Det är roligt att bygga borgar. Det tycker nog de flesta barn och det kan byggas små borgar av klossar och större borgar av snö, men för de vuxna är det sten och trä som gäller. Författaren Walter Scott i Skottland han byggde ett hem i borgstil, Abbotsford House, Bohusläningens redaktör och grundare Ture Malmgren i Uddevalla. Han byggde Tureborg han. och i Partille byggde kemisten Ernst Harbeck ett borgliknande hus, Villa Portella och nära detta ett lusthus, som verkligen ser ut som en borg eller kanske ännu mer som en borgruin. Kanske är ruinen, precis som längtans blåa blomma, som man så ofta talade om under romantiken, störst på håll. Det är en att komma upp här på kyrkosberget. men utsikten härifrån är det dock inget fel på, även om det idag inte längre går att gå upp i själva borgen. Det är dock rejäla galler här i borgen och galler har ju borgportar till och port har även Villa portella som dessutom har port i sitt namn och det står det faktiskt här i gyllene skrift till villans port, eller i alla fall ingång. Hjalmar Sätteström är arkitekten bakom denna villa med 17 rum och som 1914, samma år som första världskriget bröt ut, började bygga villan och den stod faktiskt klar samma år som kriget tog slut, år 1918 och den har allt drag av en tysk borg. Närmare 500 kvadratmeter är villan på. Det är onekligen en rejäl byggnad. Tänk i detta hus har det hänt en hel del och en period har det till och med varit kloster, men nu är det sedan drygt tio år lägenheter i huset, som idag ägs av Partille kommun. Torthälla, det hette ju förresten Partille gymnasium tidigare. Varför bygger man en borgruin? Jo, en sådan bygger man om ens hustru är från Tyskland och har hemlängtan. Det är nationalromantik detta. och visst känner man 1800-talets romantiska drag, i alla fall draget att fly till gångna tider. Och I lite drygt hundra år har du stått här och blickat ut över Partille och du har inte bara blickat ut över Partille, du har också varit sedd från stora delar av Partille, vilket du faktiskt ännu är, där du ligger här på Kyrkosberget. Tänk vad mycket borgarna längs floden Rhen i Tyskland inspirerade ändå. Bättre bemedlade i Sverige runt förra sekelskiftet. Ture Malmgren i Uddevalla och Ernst Harbeck i Partille slog allt på stort, men det som slog mest på stort när det gäller att bygga borgar, var nog ändå mer inspirerad av Storbritannien än Tyskland när det gällde att bygga sin borg. Jag tänker nu på makarna James Fredrik och Blanche Dixon, som i Tudor-stil 1898-1904 uppförde ett slott ritat av arkitekten Lars Israel Wahlman, Tjolöholms slott det tråkiga är dock att ingen av makarna fick så stor glädje av slottet, då James Fredrik dog en kortare tid efter att bygget hade startat och hans hustru dog bara två år efter att slottet var färdigbyggt. Ture Malmgren fick inte heller så många år som han kunde använda sin borg. Det är helt klart inte alltid så lätt, att hinna få glädje av sin borg. Det tar ju tag att bygga en sådan. Det kanske är för svårt att bygga borgar ändå. Det kanske är bäst att hålla sig till att bygga sådana av klossar eller av snö. För de andra borgarna har ju en tendens att kosta en hel del och ta ett bra tag att bygga. Men det är ju rätt roligt och även rätt borgerligt att bygga borgar ändå. Och nu, och, nu, och nu kommer inspirationen till mig här. Undrar om jag ännu har kvar mina byggklossar från barndomen? Jag får nog leta rätt på dem och börja bygga min egen borg. Jag sätter igång nu genast.